kommer snart. Tjena Tim, kung är du? Jag ska snart gå in och visa lite edit, jag kommer alldeles strax. Vill du köra med mig och Tim? Ja, visst. Ja, gör det Tim. Jag kommer. Jag joinar Ivar så länge så... Alltså... Men alltså... Kolla så. Så. Tim, jag går in och joinar, vad heter det, Ivar. Så länge. Ska hitta han. Där. In the launcher.
Ivar. Någon av er får skicka en invite på mig till mig så jag kan komma in. Ja, bra. Hallå, Tim. Ja. Tja. Tja. Ivar är ny på FIFA. Han sa att han skulle komma, så det borde han göra det. Ja. Men Liam hörde. Liam, du kan ju inte stå. Bra att veta, Liam. Ja, ska vi köra duo eller creative? Vi kan köra duo så länge. Det är bra att köra på Europa i alla fall. Det är bra för mig. Mm. Liam, jag vet att du skojar. De är sämst, Dexter. Alltså jag vet ju att han skojar. Alltså jag älskar den här igelkotten, den är så rolig. Eller den där till box. Liam, förresten, vilka, vad menar du med det här sämst? Alltså menar du jag eller vilka menar du med det? Fortfarande lite roligt. Jag måste byta hörlurar. Vad vi droppa?
Nu ska vi dricka lite. Va? Vi kan köra en stick. Det funkar också. Det är ska bara göra. Kolla om du har privat. Ja, det har jag. Ja, så pussar det inte privat. Det är säkert därför han invitar. Det kan jag inte ha vinn eller så. Det är lugnt. Gud vad det låter hes. Eller typ förkyld. Ja, jag är. Eller sjuk. Ja. Kommer du på måndag då? Jag är förkyld, febrig. Kommer du på måndag? Kommer du på måndag? Kanske. Nu ska jag ta dig. Nej, hur kom han ut? Men jag är på väg. Men jag stängde ju dörren. Nej! Alltså det där var nära. Tänk att det skulle vara fem. Tänk om du skulle fått han, det skulle varit sjukt. Ja. Hallå, jag går och sätter mig sitting out. Tim, du får vara part... Nej, du är redan partyleder, jag trodde jag var där. Men ja. Jag sätter mig sitting out för jag måste gå ner och göra en grej. Ja. Så... Jag kommer. Men jag står fortfarande kvar i lobbyn, men... Så. Så. Hej då. Ivar. Vilka matcher du i? Ja, jag är... Ja, det tycker jag med. I see. Jag är Ivar. Nej, vad tråkigt för streamen. Så sitter jag hela tiden. I don't know. Jag är osäker på om jag vill ha
En blev knockad vid mig. Nej. Som sniper, det bästa. Okej. Tim, ni persäl mig. Ja, jag försöker komma. Jag försöker bara... Där ut. Nej, jag vill nappa bakan. Där är vapen till. Ja, de är under mig. Jag behöver inte säga tack till det där. Ja, det var jättebra. De är under mig, Tim. Men jag har de... Är de över dig eller under dig? Nu är de vid mig. Och en. Men jag är pissl. Ja. Om du tar medkitet så distraherar jag dem. Nej men, jag har ingen medkit. Nej, jag tror det. Jag gillar att jag taggar ner den till uppåt. Jag har inget medkit. Men undrar till andra personerna. Han som knockar där. Så fiffa KSN. Det är två med, jag har två medkit. Jag har ingen aning. Jo, i norr har jag. Skjuter de på dig? Nej, faktiskt inte. Oh my god, vad nära. Alltså det här staketet. Om inte staketet hade varit där, då hade jag fått två enkelt. Inget long range vapen utan en sniper. Inte jag heller. Han är pissnål typ. Han är vit. Jag har i väggen här. Nej, jag trodde. Åh, han försöker leka med mig. Så jag fick han. Nej. Min AR hade... Aj! Mitt... Alltså det där är min... Tim, det ligger en till AR här! Men jag har inget skott till AR. Nej, inte jag heller. Har du någon heal? För att jag behöver typ. Ja, en mini. Jag taggar han upp med tack och jag bara, ja, slog. Men jag taggar han till han är vit. Och sen sköt jag ett skott. Och sen... Jag taggar han 64. Och då hade han typ ett. Jag hittade en big. Det finns ju en cozy i gräset. Jag har launchpad. Är det som vanliga gamla? Ja. Jag tänkte om den såg annorlunda. Det är den vanliga Epix. Mario, den är blå nu. Tim, ta cozy. Oj, det är där! En 2P, knock. Mitt AR-aim är tillbaka. Eller nu har jag redan om dig. Hörde du det? Bättre AR-aim än för... Men Tim, det är en till på sin gräsa, tror jag. Queen Player. Det är Emilio. Tjena, Emilio. Tim, här finns en cozy campfire. Det är den här borta. Vi dampar cozy. Men han är precis här. Hugg sönder gräset så kan han inte ens gömma sig. Ja,
då kan inte vi gömma oss. Skit i det. Han sitter säkert och gömmer sig någonstans. Där här! Han är vit, bra. Jag taggar sönder han på riktigt. Men jag taggar han också. Bra team. Team, det finns en bi. Blåa hår. Woho! Fick han. Ja, jag tar luten där borta. Ja, men ska jag ta biggen här eller? Det är två, det är tre big team. Ja, men jag kommer. Om du tar en så. Ja, där har du en. Åh, team, akta så att du blir snipad för du är one shot sniper. Team, gå och ta big sen, jag håller den. Jag vet inte vart det är, för det är jag. Jaha. Men jag har upprollat dem. Alltså, vem är det där egentligen? Jag vill. Åh, fy fan. Fy fan, det är det där. Oj, nocken. Vem är det där? Ja. Ja. Alltså. Ja. Alltså, vad är det för röst då? Det är väl att han har ljud på mobilen. Ja. Nej, han har ju... Enemy spari. Det går inte att fatta. Ja, men Darwin kommer snart. Ja. Nu är fight här. Och medkit så himla skönt. Inte jag måste ta med mig, annars kommer jag där. Precis. Yeah. Ja, jag kommer nästan då. Nej, jag åker i stormen nu. Mm. Det kan vara lite onödigt, men jag har ju tre med kit. Vå? No. Att jag får mig under köpa. Ja, lite. Ja. Trist. Ja. Många kills har det i varje. I varje. Ja. Hur många kills har det? Jag har två med kills. Kills? Nej, jag har fyra kills. Jag med. Det står att vi har sju tillsammans med åtta. Men jag har åtta. Står åtta. Nej, så var det 0,1 kvar. Tim, vi måste in i cirkeln. Jag vet. Ja, det jag har. Okej, det kanske är klart. Jag har två med kits. Jag har 400 meter, Tim. Och jag har 672. Med axel. Jag vill ha. Tim, det är vatten här framme. Jag kommer klara mig, men jag kommer inte att hundra. Jag kommer klara mig. Oj! Jag kommer inte att må. Oj, har du mycket ammo? Ja. Hur mycket har du till shotgun? 37. Nice. Ja, det fanns en bota för mig. Men du kommer ändå klara dig. För jag är så jäkla långt fram. För mig är det kanske 300 meter. Där ligger man då. Men jag är tre, jag är på mig. Ja, men om du behöver. Jag är...
Gissa hur mycket shotgun ammo jag har. Ett. Nej. 100. Nej. 50. 176. Jävlar. Jag har 45. Då kan ni få typ. Ja, vi ska bara köka. Så nu är det han igen. Akta den med mig. Nej. Jag aktar mig. Ja, men den där snubben. Har du 5 liv? Ingen bottenlux. Nej, kick, kick. Yes. Nej, inte publik. Ja, så. Och så kommer en aimbot deluxe. På riktigt. Måste stänga av. Kör då. Okej. Okay. Hej. Så. Hallå. Tja. Vad ska vi köra? Jag vet inte. Vi kan köra dos. Ja. Läcker sig. Vad sa du? Jag hörde att du var sjuk. Ja. Tittar du på streamen? Nej. Jag sitter i min rum, alltså däckes. Vem sa att jag var sjuk? Min mamma. Hur fick hon reda på det? Din mamma. Ja, men skickar hon ut till alla Facebookgrupper att jag är sjuk? Alltså vilken morsa på riktigt. 1, 2, 3, mitt barn är sjuk och får vara hemma i monlyx.se.com Stabel och Sverige 3.0 typ. Oh my god. Sjuk och sjuk, jag har lite feber och hostig och ont i halsen. Jag kan inte kalla det så sjuk faktiskt. Bara ha lite feber. Ja, lite feber, lite mycket halsont, hostar. Lite coronavirus och så. Lite coronavirus, lite svårt att andas. Jag kallar inte det sjuk. Nej, inte jag heller. Jag har varit fett förkyld och sjuk svin länge. Och sen har jag gått till skolan. Jag är inte sjuk, jag kan inte säga att jag var sjuk när jag var i skolan. Men jag var inte liksom som bäst. Men nu har inte jag kört Fortnite på ett tag, så att det är väl... Nej, jag har inte heller bra. Var ska vi landa? Svettig, svettig. Jädra vad långt ner du är. Ja.
Fast det, Tim, det är liksom lugnt. Alltså min mamma är i sjukhus. Men mina släktingar kommer ändå att lämna paketen så att det inte är det. Är bara, men vi tar paketen men ni får inte vara här. Exakt. De kommer anvalt och lämnar paketen. Jävla legend. Skitbra. Jävla legend. Vad, de kommer inte för att träffa oss utan lämna paketen. De har ingen plats att ha dem hemma. De tänker, är det skräpar bara liksom? Om det skräpar bara. Får det liksom en stickad tröja liksom? Ja. Där står Axel på. Ja, det har jag redan fått av min farmor en gång. Jag har en stickad tröja som det står Axel på. Det är nice. Och den är för liten för mig nu, så att du kan få den om du är mitt största fan. Det är så min merch ska se ut. Min farmor får, vad heter det? Icka 100 tröjor. Ja, det är typ 1000. Nej men alltså. Du har. Ja. Alla kommer liksom. Och så din som du har nu kan du ha signerad. Så kostar de lite mer extra. Precis. Antingen 199 för en tröja eller 299 för en signerad tröja. Ja, eller 400 tröja med originalet. Oh. Nej, det måste ju vara 1000 för originalet. Typ. Originalet. För den som jag har gjort för. Jag pensar bara inte att de ser. Vad gör du? Ej, det är någon som står där borta och siktar på dig. Fan, det var alltså, om det hade varit kul. What? Bak ifrån? Vart är det? Ha! Nej, jag är död. Anonymous 321 döda mig. En står ju där bakom. Nej, det laggar ju. Come on. Oh my god. Om du dödar min kompis så får du internet liv. Du bara står still och bombar honom. Och han får för ett skada mig. Så jag har fem på riktigt. Där av en liv. Kanske lite... Ja, nu har jag jävligt mycket material. Att det är bakom dig. Sa ju det. Såg ju att han var där. Jag såg inte. Jag såg bara att du hade öppna fönster bakom dig. Nu ska jag... Vad ska du? Om man går alltså, då blir det helt sjukt alltså. Jag ska bara ta från sover. Jag ska bara köpa Vibex. Ska du? Det är onödigt. Jag har ju lite PlayStation. Okej, jag köpte The Crew, alltså bilspelet. Okej. Ja, jag har köpt bilspelet. Sätter du dig i skiva? Vad sa du? Nej. Det kostar 149. Okej, nu ska jag köpa V-Max. Nej, det var onödigt. Men vad? Jag har redan köpt den dyra bilen. Jag har redan köpt den där jättedyra bilen. Är den bra? Ja. Men kan vi köra bilspelet? Ska vi? Okej. Då drar vi ut och kör. Nej, vänta. Vi är ett pratbake först. Ja, men vi är ett pratbake. Nej, det är det inte. Jag gör det. Men vänta, hur gör man det här nu då?
Det står ju lägg till pengar eller beställ och betala. Va? Jag kommer in ditt jävla pompis. Är det bra idag eller är det bra? Jag är ju det.
tjena alla, nu är jag tillbaka. Jag ska bara se. Hallå Nils. Nils. Tjena. Tjena. Hallå, jag är live. Vad sa du? Jag är live på YouTube. Ja, sure. Okay. Hallå, du kan gå in och kolla om du vill. Har du lagt ut en YouTube-video? Ja, jag håller på. Det är live. Hallå, gå in och kolla. Nu? Ja. På YouTube? Ja. Vad heter du då? Referi, som jag heter på Fortnite. Det på dig. Kolla på så många skärmar som bara går. Ja. Vänta, jag måste bara ta fram pappret där det heter. Men kan jag inte söka på det efter, för att jag har inte tid att söka på det just nu när vi har en Fortnite-match. Ja, jo, det funkar. Nej, nu gick jag in på något annat skit. Oj, droppade du där borta? Mm. Oj, jag såg inte att du hade droppat. Oj, du är jättelångt och jag är jättelångt. Jag landar här. Jag kommer inte längre än så här. Vart landar du? Jag landar här. Var? Jag kom hit. Okej, ta en båt och stick till mig. Båten är här. Jag kommer hit. Damsa. Jag håller på att söka på dig, men det är kort. Nej! Pappret. Du sa att du skulle bli YouTuber. Du är redan YouTuber. Jag har varit där i... Ja, jag har varit där i jättemånga år. Men spelar du in just nu? Ja. Ska du lägga ut det här på YouTube? Ja. Alltså det går direkt till YouTube, alltså det är live. Och då går det liksom direkt. Vänta. Du behöver inte ens trycka på publicera, utan då går det direkt ut. Har du så man kan köra Minecraft på olika PS4? Har du det? Nils. Hallå.
Jag har varit folk här. Vad gjorde du? Gick och hämtade en korv. Det är för du är väldigt långt bort. Ja. Astol. Är Aston hemma hos dig? Däcker din lillebror här. Får jag prata med? Det är han som sa hej brorsan. Hur folk? Jaha, det är du som kommer i din båt. Jag kommer, Däcker. Jag har folk. Ja. Vadå? Ja, jag är här. Dick, är det du som har smått på mina shotguns skott? Nej. Vadå? Jag är roligt? Hallå, ni ska in och kolla nu då, för vi är i cirkeln. Okej, sure. Jag går in och kollar. Däcker till Gio. Nej, referi. Funkar också. Båda två funkar. Hård. Nej, det är ingen som heter. Okej, kolla på det andra då. Det står R-E-F-F-R-E-F. Eller R-E-F-F-R-E-E-F-F-R-I. Ä ska det inte vara. Å ska det inte vara. Ä ska det inte vara. Men alltså, kan du söka på det som står här på lappen? Så ska jag... Ja, jag tar min bil till Vakur. Däcke! Mm. Vart ska du imorgon? Skola. Det ska jag också. Nej, det ska jag faktiskt inte. Jag är ledig. Varför? Nej, jag måste vara ledig för att jag är fortfarande jättesnorig. Let's go! Nej! Åh, nej! Kom, vi simma ner hit! Nej, jag har launchpad! Det, vi tar båt! Det är båten är ju här. Ja, jag kör den. Ja, hej då! Kommer du eller? Mm. Spantar den där. Har ni sökt? Jag kör!
Okej. Nej! Nej! Jag ska inte köra dig dit. Men det är bara att du måste ha på först. Det är inte alls någon här. Jo, han är här. Det var någon som hoppade här. Det låter båt. Det låter kista. Alltså, du öppnar det exakt som... Oh, Rocket Launcher. Damn. Nej, du fick Rocket Launcher-skottet! Kom då. Tänk. Asta. Sök på det andra namnet då. Har du några fler rocket? Nej, jag hade bara 6. Sök på pappa annars, Aston. Pappa ska du söka på. Nej, pappas namn. Pappas namn ska du söka på. Sök på Fredrik Bäckman. Ja. Åh, vad nej. Jo, det har jag. Folk. What? Aj! De är där! Nej! Ja, bra. Alltså, de spammar skjuter. Tycker jag har två medkits? Nej. Nej! Skriv skrift på din, vad heter den? Dab. Fredrik. Du var van med Apple. Oh my. Det är ju skriva Fredrik, frågar Aston. F R E D. Vad sa du? F-R-E-D. F-R-E-D. R I K mellanslag B E C K M A. Alltså, kan du säga om det där ordet när vi skulle köra mellanslag? B-A. Ja. B-A. Vi har redan kommit in på den. Ja, men gå in på liven. Du har fått 3 likes. Ja. Gå in då. Du, vi har redan gått in. Ja, det ser jag. Kolla på så många skärmar som ni har där hemma. Det där.
Tog du mitt hus nu? Det var inte så bra. Åh, oh, nu har du läget där vi kämpat här. Hallå, jag vill ha vapnet. Knockad. Varför? Vad fick du för vapen i legendary chesten? Jag fick en pistol. Jaha. En pistol säger jag ju. Gud vad rekar. Ja, ni kan stänga av ljudet. Folk. Jag har folk. Vart? Jag ser dem inte. Ja, ah, det röda huset. Nej, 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 nej. Jag taggar han jättemycket. Han är i den där väggen där. Ressa, ressa, ressa. Ressa, Nils. Va? Ressa. Nu. Jag helar först. Så jag helar. Här. Aj. Skabba. Nej. Yes. Hila. Hila, hila. I etta. Nej. Nej, vad händer? Du Akta, det kommer någon. Akta, han kommer. Nej. Har ni några mer skärmar? Däcke, ska vi gå ut lite? Nej. Hallå, har ni några mer skärmar? Jag sitter ju på mitt rum just nu på min TV. Så att jag... Men alltså, du får säga, du får säga massa grejer. Det är okej. Okej! Alltså gud, Aston. Okej, fy Aston. Det är en biltemakurv. Han äter sin biltemakurv nu. Har du så man kan köra Minecraft tillsammans? Inte än, jag ska få dig i morgon. Jag redan känner på att ställa med 150 kronor. Vad ska du göra, sa du? Tjäna 150 kronor. Bli online. Sänk ljudet. Alltså, Aston! Aston säger att du ska lägga ut det här på Twitch. Nej. Nej, han sa nej. Aston frågar varför då? För att... Aston, eller jag menar Däcke, Aston och Aston. Ska vi gå ut sen? Jag kan spela med er ikväll också.
Men vi kan ju komma hem hit annars och så här. Kan vi köra Minecraft? Ja. Åh, oh, en epic skar. Hallå, du får inte komma hit, du får gå någon annanstans. Här är jag. Dekter! Jag dricker. Nej, drick inte! Damn! Nu kommer jag på 5. Eller... Ja. En bil till. Nils, nu får jag luta här faktiskt. Ja, det får du. Oj, vad vi är utanför cykeln. Men det finns en båt. Det är lugnt. Jag skjuter på gubbar. Vadå för gubbar? Är det folk här? Nej, men det är trädgubbar. Däcke? Ja. Om du ska lugna så får du fan skärpa till dig. Ja. Jag vill inte spela med. Varför? Jag vill inte och jag får inte. Men vi kör klart matchen i alla fall. Vänta. Alltså vill du köra lite? Nej, jag bara undrar. Det ser du också vill du köra lite. Du kör Aston. Kom nu. Nu drar vi. Du ska nu Aston simma. X. Fyrkant. Däcke har en legget där du ska. Däcke, jag kommer hem lite och köra Minecraft sen. Awesome också. Mm. Hur länge är det här livet egentligen? Ski. Nej. Kan du? Ej, ta den där Aston, fort! Fyrkant! Såja! Däcke, vi måste... Du kan inte köra den. Ja, det kan jag. Däcke, han drar! Aston, dra inte ifrån Däcke! Men vi måste avsluta snart för att jag måste dra ut. Ja, men vi måste köra klart matchen. Nej, jag ska iväg. Var ska du då? Jag måste ut. Ja, men vi kan fortfarande köra klart. Vänta, chilla.
Fråga Nils om han är där. Fråga Nils om han är där. Ja, han är där. Ska han komma hem med cykeln? Däcke! De kommer vi måste stänga dem. Nej! Astons cykel ska hem.
Ja. Vem då? Va? Jag håller mig helst inne. Jag ska göra en live hela.